Tjenare och hjärtligt välkomna att vara tillbaka då till dagens avsnitt härifrån Lillens Mek. Ja, här står jag och myser lite i garaget. Jag håller på med alla förberedelser inför då när jag nu ska få hem den här. När den är nymålad. Så jag håller på att greja med lite allt möjligt faktiskt. Det är lite fälgar och det är lite innebelysning eller ytterbelysning för bagagelucka håller jag på med lite. Och så polera lite lister och tvätta lite blinkersglas behöver vi tvätta. Och ja, och så vidare. Här har vi de här fina sidolisterna då som jag ska sitta på sidorna då på C-stolpen där. Eller AB, ja precis, C-stolpen. Nu ska vi se, jag tittar efter min autosol. Men jag tror faktiskt det är som min sambo och min kära fru. Hon har stulit det. Så det var inte bra. Nej. Sen har jag reflexerna. Måste vi fräscha till. Innerhandtagen har vi fräschat till. Så att jag har handtagarna. Måste vi fixa till. Ja. Det är lite allt möjligt så där gott och gott. Där har vi plastbrickorna. Till vevarna. Och där ligger lite mer skruv. Ja. Det är lite allt möjligt så. Har införskaffat mig lite saker idag. Jag var faktiskt hos HH Bil. Det här är ju en reggplåtshållare som jag ska ha och sätta fast där. Sen hade jag lite penslar. Maja, min dotter vill ha lite penslar så jag köpte de. Sen har jag lite försänkta skruv här. De ska vi plocka ut. Det är precis de man har till inredningslisterna. Vi ser vilken ask jag har dem i. Där är de. Så där. Nu kan vi montera många grejer som har försänkt huvud. Så att ja, nej det går igenom lite och håller koll på vad som behövs och så vidare. Jag håller på med grillen här. Ja, grillhalvorna som står här och väntar. Sen så vi polera dem. De två och så vi tvätta dem. Sen har vi... Men, vad är det här? Men, vad ligger här? Nymålade paneler. Men gud vad bra. Nu kan jag börja sätta ihop det så länge. De har ju totalt glömt. Ska vi sätta dit de tätningslisterna där. Få dit reflexerna. Jag satte kvar en liten tejpbit på insidan bara för att han hängde upp dem. Kolla. Jaha. Ja, nu är det rätt sugna va? Erkänn att det är lite sugna på att se hur bilen ser ut. Nej, det är ju så. Jag har ju inte fått hem den än. Oj. Jo, titta. Här står han. Här står han i all sin prakt. Ja. Vad ska man säga? Ja. Väldigt, jag ska säga det igen. Väldigt skum färg. Det var så här att när vi lackade den så såg den grön ut. Och så på film då ser han grå ut. Och när han kommer ut i solen då är han ljusblå. Så att, ja. Ni ser de här fräna fälgarna också. I bak. Ja. Lillen Made kan man säga. Det här är Lillens Mek som har Made skapat om. 6 tum. Men jag har bara satt dit dem för jag har inga andra just nu. Så att det fick bli dem. Sen har vi... Nämen,
Har motorn kommit i också? Titta! Har vi gjort lite uppdateringar där på själva motorn och fixat till allting och har lite el och koppla in och så vidare. Men det är inte så himla mycket faktiskt. Jag tänker ni får bara smälta det här lite så att det ska vi ska naturligtvis montera en luftburk. Sen är det el till fläkten. Sen är det ja, det är faktiskt allt. Sen är det lite sån här gummigenomföringar som jag ska trä i dem ordentligt i hålen. Ett lock för säkerhetsdosan. Sen ligger den här svarta gummilisten där. Men den är inte färdig för han är inte, jag har inte klippt den än. Men jag tänkte att han får ligga där och sträcka ut sig lite. Så han får ligga liksom i sitt lilla läge. Och så limmar jag den sen. Och sen var jag ju då ute hos Harry. Och då fick jag tag i ett avgassystem. En bakre burk helt enkelt. Fick jag tag i. Så den har jag monterat nu. Jättefin bakre burk. Och slutröret är klart. Sen har jag även monterat en... Jag är lite trött idag känner jag. Jag har kämpat på rätt så bra med den här bilen. Jag har monterat en ny skraplist där. Och så har jag satt dit de kromlisterna. Vad är det mer jag har gjort? Ja, det är väl typ det. Nej, det är det inte. Men jag har ju satt dit motorn och... Ja, den blev riktigt snygg faktiskt. Alltså han tycker... Ja, jag vet inte. Jag tyckte han blev rätt tuff med de där däcken i bak alltså. Han ser lite tuff ut. Så nu ska jag montera den här skraplisten på andra sidan. Jag får lite ny. Sen blir det handtag. Sen så har jag då sätta dit kromlisterna hela vägen. Kofångarna sitter ju på plats som ni ser. De fick vi dit. Sen så har jag kopplat in då ljuse, blinkers, ja, name it. Sen har jag fått dit, jag har hunnit med lite grann i alla fall. Oj, där låg det en lampa. Han får ligga på golvet så länge. Men jag har fått dit huvudkråka, Volvo guldemblem, torkar muffarna där. Nej, den blev riktigt bra faktiskt. Så jag började faktiskt här innan jag... Så jag ska plocka bort dörrsidan här och sen ligger det ett handtag där. Så jag skruvar dit ett handtag här. Och sen lägger vi dit skraplisten när man ändå så har rutan nere då. Så det är... Och här sitter en färdig till. Så jag har gjort 2 stycken. Balanserade och klara. Sen så jag montera bagagehandtag. Och sen så jag även montera lamporna i bak här. Men jag saknar en reflektor där. Det är lite synd att jag inte tog med den i henne som var hos Harry. Det är lite tråkigt faktiskt att jag inte gjorde det. Men den blev väldigt fin faktiskt. Han blev väldigt bra. Väldigt bra. Så att... Och han går ju så himla fint den här. Alltså själva motorn den här går ju något fruktansvärt fint. Det här är ju första gången han har fått på sig en... Vad ska man säga? En original ljuddämpare. Det är första gången han har fått det. Han låter väldigt snällt faktiskt. Jag gillar när Amazoner låter snällt. Jag gillar inte det här brummelibrum. Vissa provstarten så får ni se. Och som sagt, det är lite speciellt med den här då, när det gäller tändningen och det. Men jag har ju kopplat det via positionsljuset. Har jag kopplat det på. Så att, ja.
Jag ska gå in och starta den. Han startar ju så himla gött. Det var min dörrpanel som hängde i vägen här. Men... Ja, titta, det lyser. Och amperlampan lyser också. Jag tror faktiskt inte att det finns en snällare motor än den här. Han går så himla fint. Jag gjorde så. Då slapp jag gå in. Jag måste ändå stänga av tändningen, men nej, han går väldigt fint faktiskt. Om jag får säga mitt. Så att den här kommer bli en fröjd att köra. Kan jag säga. Det kan jag säga redan nu. Det kommer bli en fröjd. Men liksom montera bara man grillen där och så lamporna. Stänger huven. Ja, nej, den är helt outstanding alltså. Kolla. Ja, jag vet. Ni kommer tycka att den ser grå ut, men den är ljusblå. Tro mig. Den är verkligen ljusblå, men i kameran så de reagerar inte riktigt som man ska, men ja, som sagt. Det är mycket jobb med de här bilarna, så är det. Det är mycket jobb med dem. Tror inte att säga att ja, men nej, han har väl fått alla har väl gjort något på den där bilen. Nej, så är det inte, kan jag säga. Så är det absolut inte. Här har man fått jobba och slita. Och det är klart, jag har fått hjälp av Lars. Jag har fått hjälp av Macka lite grann. Men mestadels så får man göra allting själv. Och det... Nu ser man ju resultat. Alltså jag blir... ja. Jag är väldigt nöjd med den faktiskt. Sen är det klart, Robban har hjälpt mig att lackat. Och jag och han, vi har letat och slipat och slipat och slipat och slipat och slipat och slipat. Så att, ja, det är mycket jobb alltså. Men ni ser själva. Lägger man bara lite tid och energi och alltihopa där, så blir det väldigt bra. Det blir oftast väldigt bra. Ja. Montera lite ventilationsgaller och torkare. En liten antenn behöver vi sätta dit. Jag funderar på om jag ska sätta dit en kronbricka för antenn. Då är det bättre att den som vill ha en nästa där får väl ta igen en kronbricka och sätta dit en antenn. Jag vet inte än. Men sen var det ju en del av dropplisten. Den delen som sitter där saknades, så den skaffade jag idag. Så det sitter en ny nu på den sidan. Sen har jag då de andra kromlisterna. Ligger ju här faktiskt på bänken. Så de ska också montera. Men jag måste tvätta dem och så dra över dem med lite autosol. Det här ser ju inte så vackert ut. De är ju faktiskt identiska. Så ni vet det. De ska ju sitta här på C-stolpen då. Så. Jag tänkte jag skulle vara lite smart, så jag ska försöka få bort de här två. Och så skruva fast dem då. Ja, är det...
Det känns som att man börjar komma närmare målet nu. Så jag tänkte jag skulle bara fortsätta och så sätta fast och handtaget tillbaka där. Det kan vara väldigt nyttigt att få dit det. Nu kommer min sambo. Hon ska ta med sig lite grejer in. Det är de. Varsågod. Ja, hon skulle tvätta mina lampor. Det är bra, du vet. Skura medans disken liksom. Ska nog skura rent dem. Ja. Nu ska jag leta reda på en list som jag har till själva. Och den har jag här. Här har vi listen till baklampan. Lite nummerplåtsbelysningen. Så den tänkte jag faktiskt att jag skulle montera nu så jag får dit den så jag kan öppna och stänga bagaget. Men det är sånt här, vet du, det här är sån här myspill typ. Ja. Så jag tänker att idag så gör jag inte så mycket faktiskt. Jag har hunnit med väldigt mycket på. Jag kommer hem från mitt jobb. Så igår, jag tror det var igår, då satte jag i motorn. Kolla så att den startar och vatten och glykol och hela det här. Och sen tog jag, idag så tog vi kofångare och avgassystem. Det var de stora grejerna. Och sen ska ju då bilen städas invändigt. Torkas av och så vidare. Kolla laddning och kolla så allting fungerar. Så kan vi boka en besiktning sen. Det blir spännande faktiskt. En bil som inte har varit besiktigad sedan 89. 89 ställdes den in och nu har vi räddat ytterligare en Amazon. Så att ja. Men det tar tid. Det tar tid och det tar ork. Men det är roligt det här alltså. Ja, det är kul alltså. Ni som inte förstår det, men ja, nej, jag tycker det här är skitskoj. Faktiskt, jag brinner för verkligen det. Alltså. Så vi bara fiska i kablarna också samtidigt som jag håller i gummilisten. Men jag är ju kille, så jag klarar av två saker samtidigt. Inte för att ni tjejer inte klarar av det vet jag att ni gör. Ni klarar av att göra två saker samtidigt såklart. Men jag är lite speciell. Jag klarar av två saker samtidigt. Matar vi ner kablarna genom gummigenomföringen. Som är då till själva ljuset. Och trycker dit av de här gummilisten som jättegärna inte vill ligga där jag vill att de ska ligga. Och det är nu då man önskar att man hade en tredje hand. Nu kan man kolla här ordentligt. Så. Han ligger bra där och hoppas på att kablarna glider med väldigt fint. Så kom igen. Och där stoppar vi dit den då. Sen tittar vi. Ser så att det stämmer. Och där ligger han på plats. Så. Så tar jag fram mina två muttrar. Såg ni? Jag hoppar nu direkt. De hoppar ur med en gång så fort du släpper. Jag hoppar ur igen. Men här kan man bli tokiga på.
Så. Ligg kvar. Så. Han vill inte ligga kvar där. Får vi trycka hårt. Jag bara försöka hitta vart mutter ska sitta. Och det är 760. Nu pressade jag ju jättehårt neråt mot liksom karossen. Så att gummipackningen är inte så här för att ta på sig. Så hämtar vi 10-11 led. Snart så kommer någon entusiast säga, men du, det ska vara 4 skruv. Jo, jag vet. Jag ska sätta dit de andra 2 sen, men nu drar jag åt det. Jag tänkte vi börjar där i alla fall. Det kan vara en fördel. Vill den karva ur där? Alltså den där gummitätningen är ju helt inte från denna värld kan man säga. Men jag ska ha den där. Oj! Lite gubbastont där, det var gött. Nu åker det ingenstans va? Nej. Så. Nu kan man ju faktiskt öppna och stänga bagaget. Utan att någon blir inlåst. Så. Nej, titta. Alltså han vill verkligen inte ligga där. Helt otroligt. Annars så kan man göra så här att man sätter en tejpbit här. Så man låter den hålla sig på plats, då kommer den att vänja sig. Eller så kan man värma lite på den. Man kan även lägga den i lite varmt vatten. Sträcka i den lite. Kan man göra. Ligg. Nej. Nej. Aj, fy. Nej, han ville inte ligga där. Alltså se. Nu testar vi och hämtar en skruv där så stoppar vi igen där så får vi se. Nackdelen är ju dock att jag inte har rätt längd på skruv. Så då får jag fixa 2 stycken lite snabbt här. Han kalvar du va? Jajamän, klart han gör. Ja, de där listorna. De sitter ju som sagt på rulle. Så. Vi tar fram vinkelharry. Vinkelslipen och så får vi såga av 2 bultar som går igenom då. De här är lite väl långa. Och jag kommer stå framför för att så jag slipper sprutet på själva. Jag brukar alltid sätta dit muttern först. Så här. Då blir det lättare för mig att få dit muttern. Eller när man skruvar dit den på bilen. Så.
sådär. Tur att man inte har någon känsel då. Så, nu går vi. Så vi ser om vi kan få i den. För det är ju egentligen, det är ju så att det sitter ju pinnbultar som sticker ut. Men ibland när man brukar lossa de där muttrarna så får det ju pinnbulten med. Så. Och då är det inte roligt. Gidas. Och det är de här tum-variant. Hallå? Hallå? Ja men gud vad bra. De blev ju som nya. Vad seriöst. Nej. De är lite mögiga. Skitiga alltså. Mm. Det blir bra. Så vi ser om vi får den här gummilistan till att sitta kvar. Jag hoppas. Glid inte. Ha! Den stannar. Tack så mycket. Ser du? Ha? Ja, jag torkar av den dörrsidan där. Jag skulle ha annat medel. Fönster. Ja, men du hade ju det där inne. Du hade ju det andra medlet där inne. Interiörtvätten. Tror jag inte. Ja, så är det. Men jag köttar på. Tänkte jag. Kolla! Kommer mopedmekarna också. Jättefint litet besök här på kvällen. Mopedmekarnas PV. Ja. Han är fin. Ja, jag ska göra det alldeles strax. Ja, vi får höra så syns vi på nästa video. Nu ska jag gå in och lyssna på en pött. Säger vi. Nej.